Sorgen har en näckros i sin sjö. Där ska jag ansöka om uppehållstillstånd och möta min blick i det fridlysta landskapet mellan min förlust och mig. Sedan ska ni ta ifrån mig vapnen och knäppa mina händer och sluta mina ögon och öppna buren och låta min fågel flyga i verkligheten.